nice. Go, bro. Vi ska finna den här åka av, alltså. Tre är stäbbade, alltså. Båda stäbbade. Om det är Membu och Mex. Nej! Det är nice perfekt. Han är sjuk. Kan vi köra en asmäll första då? Jag kan smoka heaven. Vänta på min smoke lite grann bara. Eller vill du köra klassiska rampen? Inte den jävligt bra. Den har fan bra success rate, tror jag. Då kör vi rampen. Kör vi ramp stamp så att säga. Var lägger du smoken ifrån? Om vi inte skjuter fönstren så lägger den här uppe på kanten typ. Smäller vi fönstren då måste jag hoppa upp bredvid silo. Vi skulle ju kunna, om du står där redo med smoke. Här kan du göra ingen smoke. Nej, du sa det för sent. Jag kan dra på smoke. Ja, gör det. Då kör vi tre ramp, en och lobby, Alba smokar även. Ja. Vad sa du? Förlåt, vad sa du? Kör vanliga tekniken bara som... Ja. Ja. Vad säger till när jag ska smoka? Nere. Jag smoka nu eller? Lägg typ nu alltså. Okej, okay, smoka nu. Nu måste vi rotta snabbt. En dörr eller? En dörr. Side clear. En main. Jag plantar för heaven. Dörr dog. Bra skit. Jag far ut för heaven alltså. Nice molo. Jag är krit. Ner där, ner där. Site. Main och site. Main också. Bra, sista main. Sista. Plata bakom, eller? Ja. Ja. Måste typ hålla, så. Bra skit. Nice. 4 HS RAS. Ja, riktigt vackert. 4 HSV. Enda problemet med att göra så är att de fattar lite tidigare. Eftersom de kanske tror att man skjuter fönstret nere i och för sig. Ja, precis som han går ner. Jag håller stack ute. Ja. De mollar igen, de bara tog köpt. Ja, de har köpt. En kloss blåa. En ner i vänt, eller ramp. Den där är riktigt tråkig. Har du vapen? Galil. Har du Galil på det? Ja, det är Galil. Någon dag tagit den? Nej, nej. Ligger kvar? Ligger här. Jag skulle vilja söka på ute, men jag är rädd att de har pushat eller har scout. Han vänster, vänster, vänster. Där. Jag är smoke. Jag ska smoka den. Där ramp. Vi behöver inte köra, men de har sett bomben och vi måste ge det. Jag börjar söka ute. En öppnade dörr, eller? Var det nere? Jag kommer lingra ramp. Kanske kan vara sent. En gick ner i vänt, en gick ner i vänt. Ja, jag tror en öppnade dörr nere. Okej, okay. Jag går tillbaka. Nu öppnar de dörren igen. Bra. Secret out. En är nere 100% just nu. Jag går ner secret. Kör ner. Du har vänt. Bra, det kan ha varit han som öppnade dörr. Sista kan vara orsön. Just orsön. En paja vänts nu om det inte var vi. Jag är nere dubbel. Han fönster, gå snabbt. Jag tar det bra. Han har AK i fönster, de stackade nere. Sick, oh jävlar. Close main nu. Det är bara safe, han är bäst i världen. Han är utanför. Fake flash. Hoppar då, ute. Vad är det att ta målen?
T-tack. Jag ser han inte ens med jävla... Orskenbag. Nu, ja, de har ju en AK så de kanske köper igen. Ja. Det är mycket möjligt. Nej. En skurgon istället för... I'm throwing smoke. Orm. Throwing a flashbang. Jag tar push ute. Douglas ute. Nice. Död CP-blå. Ja. Flash med, jag är CP-vit, jag är röda. Inte jag har dig, jag har dig. Kan vara push i smoken rakt under dig. Main. En main, ja. Main. Jag är fan orolig att någon kommer upp secret alltså. Ja, main, dörr, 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 inne dörr. Inne dörr, inne dörr. Bra. Blåa. Nej, din, han är close, han är close. Bra. Jag har inne. All heaven. Han öppnade en dörr nere. Han öppnade en dörr om det inte var ni. Nej, inte jag. Jag är fan inte nere. Jag har 19 HP. Eller jagar med den där. Jagar med den där. Secret vägen är clear. Han är ram. Min är stämt. Fast bra. Det var värt att dö två för det alltså. Ja. Där är de ekko. Mm. Jag smäller A efter mållån. Jag smakar även åt oss. Skjut inte fönstren. Det blir lite surprise. Sure. Jag gör ut i grejerna som vanligt. Nej. Kör lite grann bara. Mål och blåa. Jag är redo att lägga nu, det är bara att säga till när ni vill gå alltså. Så smakade dörren. Throwing smoke. Throwing flashbang. Bara säga till när ni vill gå alltså. Mm. Kan du flasha från samma ställe Alba? Ja, det kan jag. Ja, lägg och flasha då. Lägg nu. Flashar nu. De måste gå. Ovanför. På blå den. Är den nära? Ni har massa utility för mig nu grejer. Nere sight, nere sight. Död. Tre molotovs. Ute, ute vents. Från under annan smoke. För att kunna kliva ut liksom. Borde ha väntat på andra smoken i dörr. Ja. Oh. Oh. Jag köper... Nej, jag droppar istället. Jag har fan inte råd att droppa. 50 saknas. Jag droppar galle. Jag kan ta galle till om du vill åka. Jag är CP-vit ute. Jag fick nöjd under fötterna alltså. En garage. Smok på. Yep. Jag hör en i garage, jag är nere, de vet inte att jag är nere. Okej. Yeah. Träffar i garage. Snyggt, bra skit. Ska vi gå ramp och... Han är till ute, han går ut i garage nu. Okej. Okay. Fucking event nu, jag stabbad. Vänt död, jag håller secret nice. Bakom mig. Han är ute fortfarande. Vad gör vi då? Kan vara push ut eller kan vara secret nere secret. Ni borde smälla av alltså. Jag är där. Borde vara ändra, det borde vara max ändå alltså. Kan komma snabb upp vänt. Ingen på blåa. Jag smakar mig. Planta på det. De är heaven. Ja, hela bakom. Ja. En heaven. En till, en till kommer även. Kan jag droppa ner och spela safe? Det är samma. Main, eftersom. Jag håller main, jag håller main. Jag håller main. Borde vara en till även. Ja, det var inte samma skill. Main död. Sista... Sista var även. Han var 100% även.
Main! Oh jävlar, han har smickat in main. What the fuck? Minus 40... Han är 30 av mig. Jag kommer dö av bomben! Ah! Han stod på riktigt där hela tiden, alltså längs den här. Kodo spelar. Bra runda boys. Ja, riktigt bra. Jag kan droppa mig ut för nades. Okej, jag droppar det här också för nades. Ja, nice. Akta, han är bakom röd alltså. En är ovanpå oss, heter blå. Han har HP. Alltså, ovanpå oss, heter blå, vad i helvete? Ja, man hoppar ner. Han är på, blå tror jag. Mm. Han är flasha ute förbi mig typ. Ja, jag kan göra det nu. Vänta. Han är på floor nu. Hoppade ner från blå. Död ute. Nice. Garage har vi. Ja. Jag är typ lite fast här ute, men så får det vara. Snyggt nice. Jag står bara ute och håller secret at the moment. Det är bra. Fille har ramp. ATM. Ja. En är A-site va? Han var garage. En var A-site. Ja. Smakar nere eller uppe? Lät som uppe typ heaven. Jag kör ett garage med minst 45. En main också. Han är höger garage, Bra. Nice for us. Main, ute main. Sista ute main, Bra. Yes. Bra, jag skulle gått med dig där. Drop, please. Har någon dropper? Nice. Vad gör de på rampen? Ja, men någon annan kunde droppa med. Typ ingenting. Då går jag dit och pikar. Jag hoppar upp silo igen alltså. Jag hänger med dig ute istället för rest. Very nice. Jag lägger bara en flash. Tre nades ute. Bra. Nice, fick han. Fick han. En till eller? En till. Sista main. Ja. Jag tar bomben. Nice. Bra runda. Jävligt bra. Jävligt nice. Jag ska man är snabb silo, då kan man catcha dem när de försöker smyga bakom den röda. Mm. Jag kommer gå ut igen nu. Stegen upp höger. Ja, eller bara gå upp stegen vanligt så hinner man fortfarande. Jag kommer flasha förbi röda. Stegen höger. En paja vänts direkt. Han sitter i cracken. Blåa cracken. Vad med... Var med secret. Den kan ha gått ner vänt. Snyggt blir det. Secret, secret. Flashbang out. That's secret. Nice. En av bro ut någonstans. Ja. Du kan flasha framför mig om du vill. Har vi rampen där? Ja. Vad är det? Jag kommer ramp. Flash här där. Kan han vara här och pika där? En hoppar ner heaven. Jag kan smoka heaven om du vill. Ja, gör det. Smoka där. Ska vi gå ner eller? Ja, gör det. Det kan vi göra. Alva kan ju komma typ efter dem i event någonting. Ja, exakt. Dörren dock stängd, men... Kan du skjuta sen där... ...fönster, Alva? Nej, det var inget. Jaha, sorry, jag tror du... Ja, fuck. Jag fattar. En vent nu. Byggen event. Det är plantat för dubbel dörr och fönster. En event. Kan komma runt. Hemma dörröppningen. En nu singel. Jag går bakom en singel död. Singel död, han är sämst. Nej, så jag är singel död. Plant, oh.
Jag fattar inte att jag var ensam kvar, så jag fattar inte att ni dog. My bad. Ja, jag fattar inte riktigt vad som hände. Jag kan lägga... Tack. Jag kan också lägga en... Jag lägger res. Ja. Jag lägger bomber in och går ut igen. Det är 5 ram. Va, insvall? 95. Det är tråkigt. Nej, det är inget sånt. Fuck, jag är vit ute alltså. Död ute. Ja, men PC-set är blå. Han backar upp till CT röd gren. Två blåa blå. Garages. Jag har en ekor då. Kan jag få en pistol då på honom? Björ eller Raz kanske kan droppa. Jag lägger en degel, eller? Ja, tack. Ska vi göra något specifikt eller? Smoka en ramp eller? Ja. Du kan smoka direkt alltså. Ja. Du kan spraya smoka sen eller? Vänta. Smyg ramp då. Akta nöjd. Jag är lite nörd. Kanske inte. Riktigt konstiga granater i blå alltså. Bra. Nice. En hell. Nere bara. Jag har fucking bomb, sorry alltså. Nere. Singel. Fönster 40. Singel. Singel, taggad. Ett vapen. Han dubbel. Dubbel och singel. Ramp, dubbel, samma. Hur är det där 36 på han i singel? Alltså, jag fattar inte. Mm. Kan du byta av en med Raz? Ja. Ska pika han som spelar ute. Ja, han är uppe på containern. Han gick ner nu vid lådan tror jag. Bra. Nice. Han är ute till, utanför main. Ja. Main sprängd eller? Dörren är inte sprängd men... Jag spränger dörren. Två ram. Åker ifrån main. Tror du med kvar två ramper? Bort inte var det. Jag söker lite ramp. Mm, det gör jag när. Jag fejkar. Jag hoppar ner ramp. Ingen höll just nu. Så pikan alltså, skämtar du med mig? Höger också. Åh där, åh där. Driver du med mig att jag sitter och håller den där vinkeln i 900 minuter och sen bestämmer man sig för att svinga ut som ett jävla finskt jävla bastusepe? Ska vi testa köra lite hårdare ut eller?
Droppa mig smoke så kan jag göra wall of smokes. Lägg dem här framme, här. Måste samla upp smokes alltså. Rulla fucking iväg. Okej, vänta. Lägger första där. Lägger andra där. Fuck it. Så nu har jag lagt sista också. Brukar ha en secret. Ska vi dyka main allihopa eller? Ner. Ner då. Close range nere. Ännu nere. Vi kan backa upp igen. Och sen fejda nu. Det är bra. Main. Nice. En bakom oss. T-röd. Vänta på det. Eller nere i vänt, han går ut mot secret-sidan. Fejda med det. Vart går det? Höger upp här. Så timing. Fy fan. Bra ekko igen. Mm. Jag lägger smoken ute fast vi kör en A-hit. Ja, visst. Jag har två smokes då. Ligger den. Det är bara, ställ dig bara där, jag lägger dem på dig alltså. Okej. Okay. Yeah. Ja, då, nu ligger det en till framför dig. Lagt smoksen ute. Ja, flashar skit ute nu. Nu är det bara smälla in, tror jag, så. Om vi kan. Jag poppar den vid blå då. Let's go. Nu kör vi. Tre main. Ja, heal kommer. Failade smoksen, eller? Nej, jag vet inte. Han kanske var bakom dem eller någonting. Sjuk jävla lösning. Vi kan fan inte köra in när dörren smakar. Nej. Det var ju otur att de smakar. Väntar vi länge så förlorar vi. Måste vi byta. Vi gör helt. Hur länge som smakar. Han var där i garaget med ett CP alltså. Bra. Hej då. Han vann. Minus 60 ute. En till minus 60. Ja, han har 40 HP i main vänster. Secret och main. Och ramp säkert. Alltså går ut blåa så är det helt uppe tror jag. Eller så har de ingen ramp. Bra, nice. Ska jag gå ut blå? Ja, en main och en secret. De andra var main och secret innan. Testa gå ut blå. Kliv på hell då, djur. Jag är ute A. Smoka typ main här, det är så fel. Nice. Det var en sån minus 60. Planta för heaven. Nice runda. Bra runda, boys. Mycket fint. Bra. Jävlar vad de släpper saker hårt alltså. This is a great time. Bro. Jävla gentleman. Vill ha Mac 10 eller något? Men vet. Nej, kör. Levererar det. Han har dinkat honom. Elda gap. Snyggt, Pyrre.
bucket alltså. Main dot. Bra. Efter död. En på oss A-site någonstans. Jag löper på Heaven alltså. Döda A-site. Nice. Ingen på blåa. Heaven är clear. Nice. Nice boys. Vad runda alltså. Vad killar. Bra flan. Bra halva. Tja bulle. Nej, det är lugnt. Åh fan. Åh, många runder som var nära också. Åh fan. Man ska välja duels eller sånt skit. Ja tack. Det är sjukt man kan droppa två duels. Ja det är riktigt CP. Dörr sprängs. En nere. Två ramp. En kvar i lobby. Åh jävlar. Åh fuck asså. Jag kutar ner. Han gushar sen. Bra Björn. Event. Nödvänt. Blå sista. Sjuka HS jag lägger. Blå sista sa du? Blåa. Han springer runt vid blå. Jag springer som en CP också. Han är hatthylla. Han gick upp även. Tak alltså. Låt den inte picka av. Det är säkert. Nice. Jävla bra låsning. Ja, riktigt bra. Nu kör vi en klinisk runda, boys. Ska jag chansa på att de inte köper och spela oss på AWP nästa? Det är fan risk alltså. Jag kör. Valle, var du med på lördag eller? Risky for the biscuit. Jag är jättelångsam med en. Alltså, CP långsam. Dörr sprängd. Jag ruttar. Ingen radio. En ute. Ute. En i blå. En ute site. Nej, alltså. Skin jävel. En minus 60 på... Okej, okay. Ja, han har varit med om smaken. Men, är inte uppen? Vad händer? Hallå? Åh oh, jävlar, det var risk. Nej. Snyggt. Fick flash. Och där ligger din jävla fromage alltså. Fromage to famas? Ja, det är helt över. Packet. Mens. Jag tror om jag är långsamma, då måste typ någon av er måla dörr alltså, tror jag. Det är inga mål. Jag frågar mig nu. Stärka ramp eller? Ja, just. Eller ska vi stärka in? De verkar gå in mycket. Stärka in då. Hoppa ner, jag förlorar. Stänger dörr. Jag är avsmokad. Inne den. En i main också. Shit, asså wow. Ja, jag var vit lite hela rundan också. Till Echo eller? Ja. Oh. Varför blir det? Stärka rampen. Australis i rampen. Alltså jag tror de bara kommer springa av igen också. Om jag ska vara helt ärlig. Tror du, där stackade vi. Jag kanske tror att de kanske tänker köra något nu. Vi testar rampen, men jag pre-callar att de kommer gå A igen. Bara för bonus liksom. Ja, jag spränger någon dörr. Öppna dörren. Öppna dörren nere. What the fuck? Close. 86. Trader. Bakom nu tror jag radio eller? Ja, radio. De går hell. Han kan vara close höger. Han är uppe höga. Vi går alla tillsammans radio. Eller här menar. En main. Han dog. Plant nere eller? Ja. Här nere. Ja.
Vilka jävla äggmökare. Den sitter mörka garanterat och så. Ja, en i röda bögar nu. Missa. Nu kör vi. Men du kommer till det sen. Nu kör vi. Nej, ingen håll. Jag har bra spawn nu så. De håller. Helt jävla kit hit. Ja, går upp höven direkt alltså. Ja. Kan vara nere. En upp där nere. Jag kan inte stoppa dem också. En är ute, T-rad. En är mörka på B. En är silo också. Eller main tank. Silo. Silo, T-rad. En är lobby. Nice. Död silo, men det var han till ut. Död nere. Hon ligger. Var? Lobby. Ramp går ut, jag är sämst. Jättedåligt av mig. Sista, ja. Hon ligger. Ja, han är radio. Okej. Okay. Vill ha hela spånarna. Hela lobby. Jag kan gå hell teoretiskt alltså. Pika om jag skjuter, eller om han skjuter väl. Jävla dålig pik. Bra. Vilken jävla timer de såg det eller? Nope. Nej. Kom han bakom eller? Ja, jag skopar ut precis när klämmen tar mig i blå. Jag droppar. Jag kan också lägga en res. Ja. Alltså de kastar 900 flashes i mig. Jag är helt chanslös på dörr. Jag går ner. Ja, oh, shit, jag hade ingen smak. Mycket ute. Okej. Okay. Flasha ovanför garagen nu. Ja, smaka. Jag kan inte hjälpa ute. Är de nere eller? Inte vänt. En nere secret. Ja, men en var nere secret. En dör. Driver de in av eller? Ja. Död dörren. En heaven om site någonstans då. Site? Okej. Eller? Ja, han är site. Kommer blå när som helst. Sista heaven. Med krit. Okej. Okay. Sätt dig på defen. Nice. Jag var så jävla fuckad av att jag droppade ner. Vänta på att jag gå upp igen och så. Ja, fattar. Ligger en AK. Alba kan ta den. Jag ska close ut den här. Panser. Flash, eller var det din? Ja, var min. Jag brukar lägga en där bara för att fucka ruschen. Nice. En till ute. Du solar dem. Ställ med min. Två dog ute, det var en till ute innan. Två stappar ute. Två. Är det 100? Ja. Japs, jag pushar på radio. Bra. Nice. Sista. Jag är i garage. Jag kommer ut till spawn. Han kan vara till spawn. Ja, mot till spawn. Död. Alltså, ställde mig i smoken som i Mongo. Det är jävla nice. Jag kan droppa det jag gör. Jag skulle kunna köra glaskanon annars, ingen roll med AB. Jag kör glas. Okej. Okay.
kanske dumt, tanke på att de kanske ekko, men... De hade väl ekko förra, eller? Oj. Jag bollar dem. Ja. Han smakar ute. Smakar ute. Jag kan gå ner. Jag går ner direkt. Ja. Flash ut Albon, du var i den. Ja. Ut i ramp. Bra röst. Två till. The fuck. Jag tappar ut nere. En dog från ramp. En hoppar ner, en hoppar ner jävla. Sista ramp. Ja, han var i ramp. Nice. Right. Finns taktik på oss. Kalla. Juri, kan du måla dörr? Eller Mervid, någon av er? Jag går ramp. Ja. Men jag kan gå och häva den här om du vill. Ja, Juri lär väl behöva måla blåa antar jag. Ja, jag kan måla dörr. Jag ska ta en hacksvinkel ifall hon kör snabb dörr. Nice. Du är alltså på ramp den där RAS. Ja. Oh. Hacksvinkel. Jag sprutar med väntan. Och jag dålig spawn så. De smokade där. Kan vara nere i vents. Smokes ute. En nere i vents nu. Jag går ner i vents. De är nere. De är nere 100%. En till. Två till. Aj. Close, close, close. Ja. Sight dog. Bakom ramp också. Have, eller Windows kallar 50. Head bakom ramp. En ramp och en window. Sista minus 50. Nice try. Vad är det där för jävla lökmök? Sen jävligt sen. Jag skulle kunna kämpa 9 och gå ner och slippa någon droppa. Har det? Jag smokar ut den nu. Det känns som att man kommer fortsätta ut den. Ja. Går du ner secret eller vad menar du? Ja, akta bara så att de fejkar typ och kör smokes ut och går in. Ja. Nu går häven fortfarande. Jag tycker nog att gå ner från ramp i så fall istället för... Den är vänt. Jag har vänt. Han dog. Det är fler i lobby alltså. Kommer smoka av dörr. En är det cykeln. Jag går ner vänt. Ja. Oh, nu är det kramkalas. Mick, steps ner, öppna dörren där. Han kan dubbla, han är själv alltså, han är själv. Ja, jag tror han är själv. Han är 100% själv alltså. Okej. Okay. Kanske försöker rappa dem eller någonting. Han... Ja, han. En dörr. Två dörr, en skulle ha 70, kan gå ner vänt. Bra, Björn, en till. Båda sajt va? Ja. Och en på blåa. En på blåa. Nej, sista låg i. Bra, nice. Det var bra. Han droppar. Jag tar den här då. Jag har den. Han droppar en till alltså. Jag kör ampen. Ah, okay. Jag går ner secret, eller vad heter den? Ramp direkt tror jag. De älskar att gå ner. Jag kör ut dem, så jag snabbt in. Tack för molo. Smokes ute. En radio flashade. En har ett AP. Han är...
Bra, Björn. Två nere. En i garage, tror jag. Där nere. En dubbel dörr och en fönster. Fuck, vad dåligt. En minus 50. Två nere. Bra. Minus 50. Nice boys. Sista ingen aning. Dubbel dörr, dubbel dörr, dubbel dörr. Breder mig bara. Bra. Nice. Fan, farlig kniv där, Alba. Vad sa du? Farlig kniv där. Ja, men jag, när jag sa nice, så jag hade dödat alla. Det var en sån typ av reaktion att vi var runda liksom. Ja. Så jag bara, ja, nice. Åh nej, så jag tar en till. Åh nej, bytte direkt. Jag hade haft bra play, bara att de sprang förbi till T-röda innan smoke som poppade, så att jag var för knälla. Trash. Ja, faktiskt. Jag går ner i samma igen. Jag kommer pusha lite mer nu, så jag kan gå upp snabbt och ensam dem. Går upp. Smokes ute. Smokes ute, kan vara ute. Ja. Bra rätt. Död ute, kan vara ner alltså, kan vara ner. Ja, jag är secret. Ser ingen. Jag står aggro i radion. Nej, gjorde de med tre stycken. What the fuck? De har bättre smoke settings än mig. Ramp, ramp, ramp. Här nere. Dubb eller fönster. Han är uppe ramp. Höger är bra. Lurk. Bra. Nice. En minus 50. Bra grabbar. Nice. Sista minus 50. Han var dubbel där senast. Jag har ingen smoke alltså. Borde komma dubbel där. Nice. Nice boys. Fan vilka retakes. Ja, riktigt jävla bra. Ja, riktigt bra spelat nice. Boys alltså. Jävligt bra. Vilket jävla game. Så jävla trevligt att spöa finna på Nuke alltså.